Ett. Två. Kör. De är igång. Snabbt två Castello. Där bakom följer ett Emma av Jäboruder. Där är vi i tredje spår. Nummer tre, Plopp tre. Snabbast ur tilläggsvolten. Sju, Algunnens Bebop. Där har vi utvändigt också. Snabbast från dubbla tillägg. Nummer tio, Wolfi, som redan nu är framme. Invändigt åtta, Ikaros. Det har finns också Nordan Åkers Happy Boy. Längre ner på innerspår, Astor två har sin rygg. Smedens Torvall. Där har vi elva, Nallebosör. Nio, Strömmens Rolex. Där har vi mellanhästar också. 12, Emmeros Dimma. Avslutade gör duon 13 fullträff, 14 Gransjöns Rosalin. Men där framme leder nummer 2 Castello, har skaffat sig några längder till de övriga där bakom. Följer som andra ett Emma av Jäboruder, där i spåren 3 Plopp 3. Plopp 2 ska det vara. Där är invändigt nummer 6, Nordan Åkers Happy Boy, har på utsidan 10, Wolfi. Invändigt finns 4, Astor, 2 snabbt fram i spåren. Nummer 11, Nalle Bossör, har i sin rygg. Nummer 12, Emmeros Dimma, ut på den bortre långsidan. Vi har strax avverkat 500 meter, 2 Castello har en betryggande ledning. Kommer upp till halvarvet där på i trakterna kring 2.44. Där bakom jagar också nummer 1 Emma av Jäboruder, snabbt fram i spåren 10 Wolfi. Vi har där invändigt som tredje nummer 3 Plopp 2. Fram där bakom också Nalle Bossör. Vi har som femte häst, där hittar vi nummer 6 Nordan Åkers Happy Boy. Mycket snabb i spåren Nalle Bossör, men det är långt fram till ledande 2 Castello, som har en betryggande avstånd till andra hästen, som är nummer 1 Emma av Jäboruder. Wolfi är nu uppe som tredje. Där bakom i spåren jagar Nalle Bossör. Vi har där invändigt nummer 3 Plopp 2, snyggt kört invändigt där med nummer 12 Emmeros Dimma, som väljer den snabbaste vägen. Vi har dem nu in mot upploppet. Leder gör nummer 2 Castello och Maja Prosen. Vi har dem nu med dryga 200 meter kvar. De jagar där bakom upp som andra Wolfi, invändigt Emma av Jäboruder. Där som fjärde följer Nalle Bossör. In mot upploppet kommer nu resten av gänget, när ledaren 2 Castello nu har dryga 100 meter till linjen. Har ledit hela vägen runt. Vi har en mellantid, en varvtid på 2.40. Vi har in mot mål med nummer 2 Castello, har en betryggande avstånd ner till andra hästen Wolfi. Bra spurt långt utifrån Nalle Bossör. Segern klar, 2 Castello, Maja Prosen vinner före 10 och 11. Diskvalificerad nummer 3,